Ja, här har vi fikarummet och här har vi några glada medarbetare. Simon, nyanställd. Hur skapar vi hållbara arbetsplatser i Sverige som är effektiva, produktiva och där de som jobbar faktiskt är friska och mår bra? Det finns väldigt mycket forskning på det här. Det är mer förvånande att det inte tillämpas. Och det tror jag att synen ofta är att det kommer ett problem och så löser man det och det är borta. Medan alltså, vi menar mer att det är ett förhållningssätt där man som chef tar tillvara kunskapen som finns i gruppen och skapar delaktighet. På så sätt klarar man att lösa nya problem eller utmaningar, för det kommer alltid dyka upp i modernt arbetsliv. Vid Uppsala universitet pågår ett stort forskningsprojekt med fokus på olika grupper i arbetslivet, till exempel vård- och omsorgspersonal, transportarbetare och migranter. Ja, det är flera utmaningar. En är ju när det gäller migranter att det är svårt att få jobb som migrant, sämre än för svenskar, och det är svårt att behålla jobb. Och det är en outnyttjad resurs eftersom de utgör mer än 20% av arbetskraften. För att skapa en långtidsfrisk arbetsplats så har vi i vår tidigare forskning sett att det finns en väldigt stark koppling till begrepp som kallas organisatorisk rättvisa. Och det har vi sett då att i företag som verkar i samma bransch, om det skiljer organisatorisk rättvisa, så är de som har bra sådan mycket friskare, och det är inte på bekostnad på resultatet. Så det är inte en lyxverksamhet, utan det har betydelse för hälsa. Och det handlar om ganska enkla saker, som till exempel att chefen är tydlig, att man har en stämning i gruppen där man är vänlig och respekterar varandra, att alla medarbetare får chans för det de gör och utvecklas, men också att de bedöms för det de gör och inte för vem de är. Förhoppningen i projektet är att utifrån den kunskap som byggs upp testa olika metoder att jobba med arbetsmiljön för att göra den bättre och mer hållbar. Vi tror att arbetsplatser idag, att det finns en stor potential att öka produktivitet och kvalitet, men inte med ökade kostnader och framförallt med bibehållen hälsa, där medarbetare både mår bra och är stolta för det de gör. Och att detta är en investering, alltså det är inte en kostnad utan en investering i bättre resultat. Hej Cecilia, jag tänkte presentera min nya medarbetare. Välkommen! Tack så mycket!